Och Nahir, äntligen fick du göra mål igen, men ganska besviken stämning efter matchen. Ja, självklart. Vi ville ju vinna. Det var så. Vad säger du om matchen första halvlek? Ni börjar ganska starkt. Alltså, vi börjar starkt. Sen tappar vi, känns som, i första halvlek. De tar över typ sista 20 andra halvlek. Så de har kontroll på matchen. De gör ju 1-0 också, så... Vi var inte bra bara för tillräckligt bra första halvlek, men vi rycker upp oss andra halvlek och vi spelar bra, vi skapar lägen, och tyvärr, det är signumet för året att vi missar lägen. Men du missade inte vid ett tillfälle i alla fall, berätta om ditt mål. Jag fick passning, jag bara vände upp och sköt och så gick den. Skön känsla. Verkligen jätteskön, det var bara att tacka gudarna. Och sen är det riktig chanskavalkad på stopptid. Hur upplever du slutforceringen? Nej, jag hade väl förhoppningen att vi skulle göra att få ett mål, men tyvärr. Jag kan inte säga längre att det är otur. Det har varit så här hela året, men tyvärr fick det inte. Vad säger du om Sundsvall som lag? Är det en stark motståndare? Ja, jättebra lag. Jättebra lag. Det spelar fint, har en bra... spel i det, så det, jag önskar dem all lycka och hoppas de går upp. Och för Bayerns del av de fyra matcher som är kvar, vad är förhoppningarna? Vinna alla fyra som vi har försökt göra hela året, försöka vinna varje match. Varberg borta härnäst, tuff match, hur ser du på den? Ja, de spelar ju för sina överlevnad, så det är en tuff match och det gäller för oss att gå dit och försöka vinna och göra vårt bästa